Du ska alldeles strax se ett avsnitt av Access TVs panelen. Men innan dess vill jag bara påminna dig om att inte glömma bort att prenumerera på våran YouTube-kanal. Hotar chatkontroll den personliga integriteten? Vad tycker vår panel om surrogatmödraskap? Och varför kan svenska elever inte skriva? Det här är veckans ämnen i panelen. Katarina Karkiainen, du är programansvarig på tankesmedjan Timbro. Henrik Jönsson, du är fri debattör och entreprenör. Och Vesna Prekopic, du är också fri debattör och frilansjournalist. Varmt välkomna alla tre, säger jag till er. Tack så mycket. Tack. Det stormar ordentligt kring EU-kommissionens Chat Control. Ett förslag som kommer att ge myndigheter möjlighet att övervaka all vår elektroniska kommunikation. Förslaget syftar till att skydda barn från pedofiler. Men kritiker menar att tekniken går allt för långt och hotar den personliga integriteten. I Sverige är Centerpartiet, Miljöpartiet, Vänstern och Sverigedemokraterna emot förslaget. Det är också Moderaterna i Europaparlamentet. Men regeringen är avvaktande och vill inte ta ställning i frågan då Sverige är ordförandeland i EU. Katarina Karkiainen, vad är dina tankar kring kommissionens förslag och regeringens försiktiga hållning? Nej, men jag tänker att man behöver väl inte ens säga att det här förslaget har kommit fram med liksom goda intentioner. Det finns ju ingen människa som är emot liksom själva det anslaget. Men det överskuggas faktiskt totalt av det här förslaget som jag tycker är häpnadsväckande att kommissionären för fram. Den här förordningen skulle göra alla EU-medborgare till föremål för helt total övervakning. All vår digitala kommunikation, alla telefonsamtal, alla mejl, alla chattar, alla dokument som sparas i någon slags molnfunktion. Alla internettjänstleverantörer skulle vara tvingade till att utföra den här övervakningen. Det innebär ju att internet som vi känner det skulle försvinna. Det skulle inte fungera på samma sätt. Man kan inte, det här förslaget är inkompatibelt med läkarsekretess, med banksekretess, med sånt källskydd som journalister använder. Som den här professorn i cybersäkerhet sa att inte ens Stasi hade kunnat drömma om den här typen av övervakning. Och det har ju inte särskilt välvilligt tolkats som att han menar att de har liksom kommissionen nu eller regeringarna har sämre intentioner eller är att jämföra med Östtyskland till exempel. Och det är inte det det handlar om naturligtvis. Men själva denna övervakningsapparat som skulle krävas för att genomdriva det här förslaget skulle vara totalt allomfattande. Och Ylva Johansson själv verkar ju tyvärr ha väldigt bristfällig förståelse för det här förslaget och till exempel frågan om kryptering som vi kanske kan komma tillbaka till. Jag rekommenderar alla att lyssna på Svenska Dagbladets ledarredaktionsintervju med Ylva Johansson som behandlar det här för att det är väldigt intressant lyssning. Henrik, delar du Katarinas oro? Ja, det gör jag. Och jag skulle vilja komplettera, jag håller precis med, men komplettera det med alltså ett systemiskt problem som finns inom EU-byråkratin, det är att mötet mellan den ganska tunggrodda EU-byråkratin och den väldigt, väldigt hastigt rörliga digitala ekonomin är i mina ögon ungefär som att liksom, se en brontosaurus försöka fånga en fluga i en porslinsbutik. Det är så här, ansatsen må vara begärtansvärd ursprungligen, men de destruktiva sidokonsekvenserna, de kan vi inte bara se i det här förslaget. För att visst, det är alltid oantastligt att gå in med just ambitionen att man ska värna barn. Jag menar, vem ställer inte upp på det? Men i samma stund som man börjar titta på, ja, men vilka tekniska ingrepp är det som ni ämnar göra? Liksom? Vad är de principiella inskränkningarna av den personliga integriteten? Så är det kolossalt. Och jag menar, det går bara att man tittar på de tidigare all-star failures som EU-byråkratin faktiskt har serverat oss. Jag menar, titta på GDPR, hur det fungerar i praktiken i Europa, är ju skrattretande. Varje gång mina kompisar från USA kommer hit så säger de alltid oh, I keep forgetting how the internet works in Europe. För det är ju en user experience-mässig travesti att behöva klicka på och bli påminn om kakor 25 gånger om dagen på grund av min integritet. Jag menar, det går att googla fram var vi bor, vilken bil vi har, vad årsinkomsten är, allting är exponerat. Men om jag köper en tisha på Hennes och Mauritz, då jäklar ska jag ha en hel kontrollpanel för min personliga integritet. Det är liksom alltihop det här är bakvänt. Så att nej, jag tycker det är konstigt.
att M inte är tydligt avståndstagande från det här förslaget som är drakoniskt och en djup, ett djupt ingrepp på tekniskt mycket lågkunskapsmässig grund. Vesna, vad tänker du om det här? Ja, jag tänker att det är väldigt otacksamt att vara sist i denna, denna panel i den här frågan. För jag håller med om allt ni har sagt. Om det finns något positivt med att EU är väldigt byråkratiskt, då är det väl just byråkratin. Det här kommer förmodligen ta ganska lång tid ändå att eventuellt få igenom. Jag tror att väldigt, väldigt många kommer att protestera av samma orsak som ni precis har gjort och som jag själv gör. Jag tror också att en svårighet i det här när det gäller att diskutera det eller ta till sig för argument för och emot, det är just det Ylva Johansson har gått ut väldigt hårt med. Det här är en jakt på pedofiler. Vem vill inte vara med i den jakten? Vem tycker att 30 miljoner barn runt om i Europa ska få lida av sexuella övergrepp? Det är ju såklart ingen som gör det. Och jag tror att den retoriken behöver tonas ner, för den blir också absurd. Det går inte att värja sig mot den, det går inte att egentligen göra någonting av den retoriken. Och vad jag har förstått så har Moderaterna i Bryssel åtminstone backat på det här och tycker lite annorlunda. Så det är väl kanske en tidsfråga innan de gör det här också. Men jag tycker också att det är väldigt konstigt att vi inte hör mer om det här från Sverige. Men det är klart att det inte funkar. Vi kan ju inte ha det som i 1984. Det här är ju storebror ser dig upphöjt i miljoner. Jag tycker du gör en fin poäng där. Så jag vill bara flika in en komplettering egentligen. Och det handlar just om hur väl de här implementerade direktiven fungerar. Vi har ju ett annat jämförbart direktiv, det är det som populärt brukar kallas för EUCD, det europeiska copyright-direktivet, det nya upphovsrättsdirektivet, som röstades igenom för, vad är det nu, det är 2-3 år sedan som det gick igenom, vilket då ställer krav på nätplattformar att man ska ha en filtrering av allt innehåll som läggs upp för att undvika upphovsrättsintrång. Och det där fungerar inte, den teknologin är inte tillräckligt bra, för att man har då skrivningar i det här avtalet som handlar om att vi ska skydda politisk satir ska vara möjlig till exempel. Ja, vem som helst som har testat ChatGPT vet att de här maskinerna är inte speciellt bra på att förstå vad humor eller satir är. Och då är incitamentet från politiskt håll, som Jytte Guteland som var en i den socialdemokratiska gruppen som röstade igenom det här förslaget, sa. Men jag ser en framtid där det finns en mekanism som kan identifiera det här. Ja, men det finns ju inte. Och det är ju samma sak som när Ylva Johansson nu säger så att vi ska inte läsa all trafik, men vi ska kunna sniffa på krypterade. Ja, men det går inte. Det de efterfrågar existerar inte. Så det här kunskapsgapet liksom, mellan vad de vill göra och vad de faktiskt gör, det är horribelt. Alltså jag tycker det här skadar förtroendet för hela EU-byråkratin i min mening. Men varför ser inte fler emot henne? För jag tänker också att det handlar om väldigt uppenbar okunskap. Att hon ändå då, och inte bara hon, fler med henne får fortsätta argumentera på det här sättet. Alltså jag tror faktiskt att när det här förslaget presenterades ursprungligen så liksom personer som jobbar med cybersäkerhet på olika sätt tänkte att det är liksom omöjligt att man går vidare med det här. Och nu blir man förvånad att de faktiskt står på sig. Och att man i det ursprungliga förslaget så stod det ju explicit att detta ska också innefatta totalstreckskryptering. Alltså en sån kryptering som till exempel appar som Signal använder, som journalister använder för att kommunicera med källor, med källskydd. Och precis som du säger, Ylva Johansson kommenterade det här då, men kommer man inte bara använda krypterade tjänster istället? Nej, men då kan vi liksom kolla av bara att det finns ju saker som är olagliga även om man använder kryptering, och då kan vi bara kolla lite vad det är utan att bryta krypteringen. Nej, för det är ju så, det går inte att göra på det sättet helt enkelt. Och i den här uppdaterade kommentaren till förslaget så skriver man att vi ska skydda eller värna möjligheten att använda liksom krypterad kommunikation. Och då undrar man ju, betyder det att det här helt enkelt inte ska omfattas, eller att man tänker sig andra tekniska lösningar, att man läser av i liksom själva apparaterna innan meddelanden krypteras, för då är det ju lika illa. Och är det inte så att krypterade tjänster omfattas, då blir ju förslaget tandlöst också, därför att vilka personer är det som, förutom journalister och personer bara som liksom värnar sin integritet, vilka incitament att gå över till sådana här chattar? Ja, ska man hålla på med olaglig verksamhet så kanske man gör det och inte skriver över Facebook Messenger. Liksom. Jag såg att belgisk polis, apropå de här algoritmerna,
bedömde att 86% kommer att vara falska träffar på saker som inte är det som man vill liksom, träffa med det här förslaget. Och det är klart, även om man till 100% skulle tro på de goda intentionerna och skulle tro på den här algoritmens möjlighet, så innebär det ju liksom säkerhetsrisker att bygga in den här typen av dörrar i annars säkra kommunikationssystem. Så att, Vi får se om den svenska regeringen tar till sig av de här kloka tankarna. Men nu ska vi gå över till något helt annat. Att bära eller inte bära någon annans barn. Det är frågan vi alldeles strax ska diskutera här i Access TV:s panelen. Nyligen har både Jakob Rudenstrand, en återkommande gäst i det här programmet, och Susanne Birgersson skrivit texter där de båda är mycket kritiska mot surrogatmödraskap. Föräldrarnas behov sätts före barnets, menar Rudenstrand. Och Birgersson avslutar sin essä med citat: att bli gravid i syfte att ge bort barnet är en omänsklig och omoralisk handling. Texterna går att läsa i Göteborgs-Posten respektive i Arpis Substack rak höger. Jag börjar med att fråga dig, Henrik Jönsson. Vad är dina tankar kring den här långt ifrån enkla frågan? Ja, jag tror att det är viktigt, det är angeläget att först och främst etablera att det är på inget sätt okomplicerat med frågor som just gäller så här, skapandet av liv och barns rättigheter och hela familjekonstruktionens liksom själva funktionssätt. Därmed sagt, vad jag stöttar mig på när jag navigerar det här, det är dels ett faktum att jag personligen har vänner som har gått igenom en process med just surrogatmödraskap där det hela har fallit mycket väl ut. Där de är vänner allihop och hälsar på mamman ibland och sådär, och där det där har fungerat. Så att det finns ju en argumentationslinje som är att under god kommunikation med samförstånd så kan människor sluta sig samman och göra olika saker. Och vad jag liksom rent principiellt vilar på personligen här, det är att vuxna människor bör få lov att i samförstånd fatta egna beslut, även rörande på vilket sätt de organiserar eller skapar sin familj. Jag menar, den här änden av den här frågan, just eftersom det gäller att då föräldrarnas rätt överordnas på något sätt barnets situation, ja, då är du väl antagligen också emot abort i andra änden, som den hårda konservativa högern i USA har som en av sina profilfrågor. Det där uppfattar jag som problematiskt. Vi måste sätta vuxna, fria medborgares autonomi först, så länge allting sker på ett lagligt och transparent och välordnat sätt. Vesna, håller du med, Henrik? Nej, jag håller med till viss del när du tar upp personliga exempel. Vi kommer alltid kunna ha fina, goda exempel. Men om vi tittar på det här i ett större perspektiv, det är en miljardindustri där, om vi då ska sammanfatta det väldigt kort, fattiga kvinnor utnyttjas av rika män och kvinnor. Och jag tycker att det är bedrövligt att det här ämnet har blivit så normaliserat, inte bara via Carina Bergfeldts program, men nu tittar inte jag på familjen Kardashian, men jag ser rubriker i mitt sociala medieflöde där också väldigt, väldigt rika kvinnor i USA, bland annat någon i den här Kardashian-familjen, går ut och stoltserar med att hon ska skaffa ett surrogatbarn. Och det är i slutändan ett angrepp, nu är jag väldigt hård här och dramatisk kanske, men ett angrepp mot kvinnokroppen. Och att vi har börjat se kvinnors kroppar så pass lättvindigt som varor som man kan beställa. Det är som en buffé. Nu ska vi hitta någonting här som passar just min smak och just mitt syfte. Och jag har pengar att skaffa mig den här varan som kvinnan då behandlas som. Och du nämner ju frihet. Jag förstår den argumentationen till viss del, men här är det verkligen en fråga om vad är frihet? För vem, liksom vems frihet är vi värnar? Och kan man ens tala om frihet när det är pengar inblandade? Och just att det är framförallt fattiga kvinnor som känner sig tvingade
att göra det de kan för att leva ett drägligt liv, ja, men då säljer de sina kroppar. Man kan prostituera sig, man kan bli surrogatmamma. Det finns jättemånga saker man kan göra med sin kropp. Men är det verkligen ett fritt val alla gånger? Jag tror inte det. Henrik vill replikera. Ja, som hastigast. Jag förstår den här argumentationen, alltså, och positionen också. Och som jag inledde med att säga, att det är på ingen sätt lätta frågor, någonting av detta. Men om det är så att man identifierar en förtryckande struktur eller en förtryckande ordning, då är det ju i själva den här, alltså, kriminalitets- eller förtryckande processen som behöver hanteras på något sätt. Inte själva det principiella valet att ingå ett sånt här avtal, eftersom det uppenbarligen även finns de som kan göra det på, och det går alldeles utmärkt. Och jag menar, på ett rent principiellt plan så har jag samma hållning vad det gäller sexarbete. Jag har tidigare liksom arbetat i den frågan och även intervjuat personer som arbetar med sexarbete, som uttrycker att det man eventuellt vill komma åt där, det om det finns otillbörligt förtryck eller saker och ting som är kriminella. Men vi bör inte som goda liberaler förhindra människor, om det inte finns några förtryckande strukturer, från att ingå avtal med varandra för att göra saker, även om vi personligen kanske finner dem moraliskt anstötliga. Kruxet är att de där förtryckande strukturerna inte alltid är så synliga. De kan finnas dolda där. Och vi ska inte gå in och diskutera porrfrågan, men samma diskussion finns ju egentligen i alla de här områdena när det gäller porr, att medverka i porrfilmer, att det finns en del som vill kalla det för sexarbetare. Jag tycker det är fruktansvärt. Det tar man själv använder. Vissa, inte alla. Det finns en liten grupp som kämpar för sina rättigheter som arbetstagare. Men det är inte den stora gruppen. Det finns gott om rapporter och forskning som visar att det är väldigt, väldigt sårbara kvinnor som är i en utsatt position och som utnyttjas. Det är mest män. Det är mest kvinnor som utnyttjas. Titta, du känner säkert till polisen. Nu tappar jag hans namn bara för det. Det finns en Stockholmspolis som har jobbat med prostitutionsfrågor. Om man följer hans sociala medier så kan man på väldigt nära håll se vilka det är som köper sex. Det är inte kvinnor som köper sex. Jag tänkte ställa frågan till Katarina här. Om vi pratar om surrogatmödraskap här, kan du se att det finns att det är olika principer som krockar mot varandra? Ja. Och det kan nog de flesta, som har en liksom bestämd uppfattning i den här frågan, vilket jag tycker är svårt att ha. Jag tycker verkligen att det är en delikat fråga på en massa sätt. Jag tror också att vuxna människor är kapabla och bör få fatta beslut och ingå kontrakt med varandra om det sker med frivillighet. Det gäller även kvinnor i min värld. Jag tycker att det blir svårare när man blandar in barn och barnalstrande i den här frågan. Jag tycker att den skiljer sig från frågor om sexarbete eller andra typer av frågor om kroppslig autonomi. Därför att med barnafödande så kommer en helt annan dimension av filosofiska, existentiella frågor. Frågor om identitet, frågor om barnets anknytning till modern. Och jag känner också till såna här exempel med familjer som... där allting har gått bra, de är otroligt välfungerande. De ser det som att de har fått som en extended family till sina barn. Och det är klart att ens reaktion när man ser det, vem skulle jag vara att sätta mig emot det här? Att de liksom fick sätta sina barn till världen och bli en familj. Och samtidigt så tycker jag att det händer verkligen någonting när man hör de här vittnesmålen från surrogatmödrar som säger att det kändes precis likadant som alla mina andra graviditeter, och när jag födde det här barnet så ville jag bara hålla det, men det ingår i kontraktet att det ska man inte göra, det ska tas av läkaren direkt för att anknytningen inte ska bli starkare än vad den redan är under graviditeten. Så jag tycker att det är svårt på en massa sätt. Däremot så har jag liksom politiska principer som klassisk liberal som ändå har liksom andra moraliska intuitioner som säger att bara för att någonting känns onaturligt eller svårt för mig så behöver inte det betyda att det bör vara förbjudet. Och det är nog det som jag landar i. Men jag har svårt för den svenska debatten där vi dessutom har svårt att särskilja på att säga att någonting bör vara tillåtet, åtminstone inte bör vara förbjudet. Sen är steget
går ganska snabbt till att då ska det vara någonting som är helt accepteras, betraktas som precis lika normalt som någonting annat och som ska bejakas och betalas med skattemedel och uppmuntras på en massa olika sätt. Och jag har ganska svårt för den lite liksom, glättiga debatten som har förts om det här i Sverige med liksom, kampanjer för surrogatmödraskap och sådär. Vi ska alldeles strax gå vidare, men innan det ska jag bara förtydliga att i Sverige så när man pratar om surrogatmödraskap så är det då inte, man får inte då ta betalt som i USA då när man kan då betala för en, att en person ska bära ens barn. Det är inte det som är på agendan i Sverige. Men nu ska vi prata om svensk skola. Svenska elever skriver allt för ofta som småbarn jämfört med jämnåriga elever i fransk, tysk och engelskspråkiga länder. Orsaken är att datorn tränger ut handskriften redan i lågstadiet i många svenska skolor. Det här rapporterade SVDs ledarskribent Paulina Neuding om häromveckan. Hennes inlägg väckte en debatt om svenska elevers skriv- och läskunnighet och om digitaliseringen i svensk skola har gått för långt. Vi fortsätter den här debatten i Access TV:s panelen och jag vänder mig till dig, Vesna Prekopic. Vad tänker du när du läste Paulina Neudings texter i SVD? Ja, till att börja med vill jag ge Paulina Neuding en medalj. Här har hon en låtsasmedalj, sätter jag henne på hennes bröst. Det är fantastiskt att hon driver den här frågan och att hon uppmärksammar den. Och jag hoppas att vi har kommit till den punkten när vi kan ta det här på allvar. Det är ännu en gång så att Sverige visar sig vara extremt. Så har det varit på många andra sätt. Men just när det gäller skolan och digitaliseringen så finns det... Det har funnits någon slags... vad ska jag säga? En övertro på tekniken, en övertro på att Sverige måste visa framfötter och att vi ska vara, stå i främsta ledet och visa att vi kan och vi ska. Och det som har hänt är att vi istället har backat. Att barn inte längre kan skriva läsligt. Att ungdomar, ska jag väl kanske rätta med och säga, inte kan skriva läsligt, det är en skandal. Och jag har i mitt tidigare liv jobbat på skola. Jag jobbade i Botkyrka 2008 när den kommunen införde en en-till-en-strategi. Jag vet inte om ni vet vad det är. En-till-en betyder en dator till en elev. Så man satsade otroligt mycket pengar på att i Botkyrka skulle varje elev få en egen dator. Och med det här skulle man då visa att man var i framkant för att det här var framtiden. Och jag jobbade som biträdande rektor på en gymnasieskola. Där tog vi också tag i det här. Och under väldigt, väldigt många år var det inte ens någon som visste vad vi skulle göra med de här datorerna. Utan de låg där och skräpade. Och under de här 15 åren som har gått så har såklart jättemycket hänt. Och vi kan inte sacka efter, för det kommer ju också... Det är egentligen två parallella spår. Och problemet är att vi i svensk skola inte verkar ha förstått att vi inte behöver sluta lära och skriva för hand till förmån för den här datorn, då, eller iPaden eller mobilen, vad vi nu använder för teknik. Av flera anledningar. Dels så har ju hjärnforskning visat att det här är en extremt komplicerad, nu håller jag på att visa här med min hand här, komplicerad procedur. Vi behöver den här kunskapen för att lära oss andra saker. Läsande och skrivande hänger ihop. Nu får ni avbryta mig, för nu kommer jag bara babbla på här. Läsande och skrivande hänger ihop. Läsförmågan i svensk skola sjunker också. Inte läsförmågan, läsförståelsen. Det är så mycket som faktiskt är katastrofalt inom svensk skola som egentligen handlar om grundläggande kunskaper. Så att jag tycker att det är jättebra att vi nu har en skolminister och en utbildningsminister som försöker bromsa det här lite. Och det betyder inte att vi ska backa tillbaka och kasta ut alla datorer. Det kan vi inte göra. Och vi ska inte göra det. Men vi behöver sakta ner lite. För att det är de barn som behöver det här mest. Nu tänker jag ur klassperspektiv. Det är de som förlorar mest på det här. Henrik och Katarina, delar ni Vesnas analys? Ja. Det går inte att göra något annat, höll jag på att säga. Jag håller verkligen med om det här. Jag tycker det är enormt sorglig läsning. Och precis som du säger, en väldigt väl utfört uppdrag av Paulina som kastar ljus på de här frågorna. Och jag tycker att det är liksom, vad gäller skrivstil eller bara det att kunna skriva för hand så
tror jag dels att det är värt att värna faktiskt i förmågan i sig. För det är klart att man kan föreställa sig att man idag kan gå igenom hela livet utan att göra det. Men man kan också tänka sig ganska många situationer när det faktiskt är bra att kunna skriva för hand av en massa olika skäl. Och till det ska ju föras allt det som Vesna tar upp som har med liksom kognitionsvetenskap, hjärnforskning att göra, att vi vet att de här digitala verktygen som ju är en stor del i att det är liksom de som har trängt ut skrivandet och läsförmågan i vanliga böcker och så här, att det medför distraktioner, att skolelever som har datorer med sig in i klassrummen ägnar mycket tid åt andra saker som inte tillför någonting till själva undervisningen, därför att man helt enkelt blir distraherad, att man har svårare att komma ihåg det man läser när man läser det på skärmar, att det händer någonting med hjärnan, med minnet och inlärningen när vi antecknar med papper och penna. Så att jag tycker att det finns goda skäl att slå vakt om det verkligen. Och det här är liksom, utan att för bli alldeles för tendensiös, så det kanske jag blir det ändå, men det känns som liksom ytterligare ett exempel på när Sverige har liksom sprungit in i den ytterliga moderniteten och vi förmår liksom inte säga att det här är någonting som kan vara bra i vissa samhällssfärer, i vissa situationer, men i andra sammanhang så behöver man inte ha en dator och en padda med sig hjälp, utan det är väldigt mycket allt eller inget som det har blivit i läroplanerna och i skolans implementering med det här nu. Ja, jag tänker under 1800-talet så är Sverige ett ganska relativt fattigt land, men läs- och skrivkunnigheten var ju väldigt, väldigt hög jämfört med andra länder i västvärlden. Kyrkan hade ju en viktig roll och sen kom ju folkskolan någon gång mitten på 1800-talet. Hur kommer det sig att utvecklingen sen har gått i rakt motsatt riktning? Alltså, personligen så tror jag det hänger ihop med att... Nu ska jag först klargöra här i egenskap av IT-entreprenör. Alltså, jag är väldigt digitalt framåtlutad. Men jag är också rent på ett borgerligt plan konservativ vad det gäller bildningsidealen i synnerhet. Jag tror att det finns en tendens inom det mycket ambitiösa folkhemsbygge som vi har konstruerat i det här landet att dyrka moderniteten nästan oreflekterat. För att det är så viktigt att på det rent symboliska planet kunna visa att vi anammar nya saker och vi låter det här bli vägledande på något sätt. It's all fine and good, men låt mig likna då modern teknik som är fantastiska verktyg, både för kunskapsinhämtande och kontaktskapande och allt möjligt. Det kanske kan liknas vid att ge en 4-åring en elsparkskoter och med då konsekvensen att det här barnet inte lär sig gå eller springa ordentligt. Någonstans så måste man kunna ha båda de här grejerna på ett rimligt sätt. Jag gav mina egna barn iPads och utrustning redan när de var mycket, mycket små för att jag pro-digitalisering, de ska konfronteras med det här. Men vi har även lagt mycket personlig möda i vår familj för att de ska lära sig att läsa och skriva på ett bra sätt bland annat. Och jag ska ta en personlig anekdot på det här. För att jag tillhör, i Skåne i alla fall, den sista generationen som, eller den första generationen som inte fick lära sig klassisk skrivstil. Utan de lärde oss istället en ny form av så här påhittad socialdemokratisk skrivstil där man liksom så att man binder ihop vissa bokstäver på ett lite så här halvtrycksbokstavsmässigt sätt. Den ser mycket risig ut, men det var det vi fick lära oss under då förväntningen att det här skulle vara enklare, det skulle vara mer modernt. Men konsekvensen av detta är fortfarande en stor sorg för mig. För den som inte lär sig att skriva skrivstil kan inte heller läsa skrivstil. Jag kan fortfarande till dags datum endast med mycket stor svårighet läsa min mormors dagböcker till exempel. Så att här tror jag det är angeläget. Ja, vi ska vara teknologiskt framåtlutade. Jag är helt pro det. Men den här blinda tilliten till att den här saken, det är det som kommer att lösa våra problem. Nej, jag tror att det är trams. Mm. Och det jag inte kan förstå det är varför vi inte kan göra båda sakerna samtidigt. Det är det som blir det obegripliga. Därför att båda sakerna behövs. Det är klart att vi inte kan backa digitalt. Mm. Men vi kan inte heller backa, eller vi bör i alla fall inte backa med de här grundläggande kunskaperna. Jag rotade runt i mitt källarförråd för några veckor sedan för jag skulle leta efter lite vårskor. Och då hittade jag faktiskt ett anteckningsblock, en skrivbok, den här storleken, som jag hade sett när jag gick på lågstadiet. Med de här
snirkliga. Jag är född 1974 och jag minns det så väl. Att... Du fick lära dig, eller hur? Jag fick lära mig. Och jag är 75, så det var precis du fick och jag fick inte. Och det var, jag blev så glad när jag såg det. Och så började jag minnas dels skolan och började tänka sig, vad är den stora skillnaden? Jo, när det gäller det här i alla fall, det är att då fick saker ta tid. Det tog tid, vi tragglade och vi fick visa fröken. Så vi fick gå hem och visa mamma eller pappa. Och så fick de göra en liten kråka för att se att vi hade ansträngt oss. Så ansträngning, tid, tålamod, det är en sån otrolig bristvara. Och det ska inte Sveriges stackars lärare lastas för. Men någonting tror jag vi måste göra åt det här. Här dansar vi ju in i solnedgången tillsammans. Det måste jag konstatera. Alltså, just den nivån av strävsamhet som har eliminerats. Alltså, slutord, Henrik. Att kunna sitta och skriva en bokstav på en hel sida för att lämna in, gör att man lär sig någonting. Mm. Mina döttrar kom hem till mig en dag och berättade efter att vi bytte skola att det är mycket bättre i den nya skolan, för här rättar de vår matematik. Mm. Pedagogiken i den skola de tidigare hade gått medgav inte att man rättade barn när de räknade matematik. Alltså vetenskapens kronjuvel. Det där är någonting som inte är hållbart. Vi måste bryta ryggen på den här mycket, mycket märkliga pedagogiken. Mm. Och de kloka orden får avsluta den här veckans panelen. Katarina Karikainen, Henrik Jönsson, Vesna Prekopic. Stort tack för att ni har varit med och stort tack för att ni har tittat.